God morgon på er! Jag skulle egentligen inte göra en video, men jag måste. För att, alltså, har vi längtat efter småbarn eller? Ja, det har vi. Och de är här! Oh my god! Så jag skulle bara säga det. Det var bara det jag skulle säga. Och nu måste jag så här, tänka om jättemycket. Om verkligen Annika och Liland inte ska skaffa barn. För jag tänkte att hon skulle satsa på karriären, men alltså, kolla, jag vill ha. Okej, ja, det var bara det jag skulle säga. Ha det bra, hej hej!